Objektiv Nummer 6, Stone, för funktionen f gäller att f av x är lika med x upphöjt till 2 minus 4x plus c, där c är en konstant. Punkten 5 och 7 ligger på funktionens graf. Bestäm koordinaterna för en annan punkt som också ligger på grafen. Så. Nu har vi ju x och y här. Om man skriver den här funktionen så har vi y är lika med x upphöjt till 2 minus 4x plus c egentligen. Så y är 7, x är 5, 5 upphöjt till 2, så där är 4 multiplicerar med 5. Och där är med c, så att vi kan hitta c. Varför det? Om man hittar c så kan man hitta vilken punkt som helst. Så har vi 7 är lika med 25 minus 20, och där är med c. Så har vi 5, och där är med c, det är 7. Så har vi 5 där, minus 5, så 2 är lika med c. Så vår funktion nu är f av x är lika med x upphöjt till 2 minus 4x, och därmed 2. Där. Nu kan ni hitta vilket som. Ni kan hitta f av 0 till exempel. Då har vi 0 minus 0 plus 2. Så har vi 0 och 2. En annan punkt. Det räcker det egentligen. Men f av 1 till exempel. Så har vi 1 minus 4 multiplicerar med 1. 1 upphöjt till 2. Och därmed 2. Så har ni ju. Vad blir det? 3 minus 4. Så är det minus 1. Så har vi en annan punkt här. 1 och minus 1. 2 till exempel. Så har vi 4. Alltså 2 upphöjt till 2 är 4. Minus 8. Och därmed 2. Så har vi 2 och negativ 2. Så on. Så fort. Ja, ni får fortsätta ännu mer. 3, 4, 5, 6. Det går att hitta ännu mer.